Nu hotar Korea med allvarliga konsekvenser om Storbritannien slår ihop sig militärt med USA eller Sydkorea. Dessutom riktar man ett stort missnöje mot de militära övningarna i Sydkorea och varnar för okontrollerbart kärnvapenkrig, skriver The Mirror. Och Nordkorea har ju riktat flera hot mot USA men vänder sig nu alltså emot stormaktens allierade. Där står Storbritannien högt upp på listan. Och I ett nytt uttalande av den nordkoreanska nyhetsbyrån utlovas ett beklagligt slut för Storbritannien om de involverar sig. Men enligt The Mirror ska dock inte Nordkorea ännu ha missiler med räckvidd att nå Storbritannien. Spännande. Spänningen på Koreahalvön ökade när USA och Sydkorea eh, på måndagen inledde sin gemensamma militärövning. Som att, slänga vätska, eh, som att slänga bränsle på en brasa kommenterade Nordkorea då.